4. Yeah. Jag vaknade i natten. De var ju ute igår när det snöade så mycket. Yeah. Ja. Och så såg till dem och stängde in dem så. Och så vaknade jag upp till. Morgon tror jag är nog inte så fint, tror jag. Men jag kanske ska ställa ut den. Jag har bara ställt ut den en gång. Yeah. Ja. Så jag tänker att det blir fint så ska vi ta ut det. Absolut, absolut. Vi snakker også om, at vi tager til, hvad det hedder, Annette Loma. Nå. Der kommer til en vandetaltest. Nå.